Ja, nykomlingen AIK som är klart för SM-semifinal efter bara 4 kvartsfinalmatcher mot HV71. Och största anledningen till det avancemanget är Viktor Fast. Välkommen hit och kul att du kunde komma. Tack så mycket. Vad skulle du säga, Niklas? Hur mycket har Viktor betytt för AIK så här långt? Elitseriens bästa målvakt så här långt betyder oerhört mycket. Jag tror att AIK hade varit på en ännu säkrare mark i slutet om Viktor var fräsch hela säsongen. Betyder oerhört mycket. Om du skulle försöka sätta ord på vad skillnaden var nu när ni kom in i slutspelet, för det har ju skett någonting om man jämför med, jag menar, ni spelar inte lika bra mot HV i grundserien som ni gjorde i slutspelet till exempel. Vad är skillnaden nu i slutspelet? Ja, men jag tycker vi har höjt oss som lag helt och hållet, tagit ett steg till och känner en trygghet i det spelet som vi har. Du själv då, för du pratar gärna om laget och försvaret framför dig. Vad har hänt med dig själv om du skulle försöka sätta ord på det? Nej, men det är väl samma där egentligen, att jag har följt med utvecklingen i laget. Vi har spelat ett tajtare spel helt enkelt, och vilket gör det lättare för mig i målet också. Det var ju så att du blev som Viktor blev bombarderad av HV-skott under de här 4 matcherna. 147 skott sköt HV på dig, Viktor, och du släppte in bara 4 av dem. Hur var den här matchserien för dig? Nej, men det var ju tufft och tätt. Men det är ett slutspel och det är otroligt roligt där ute att spela. Vi spelar, som jag sa tidigare, väldigt bra, så det gäller att vi bibehåller det här med systemet. Ja, för det, Niklas, det är ju kanske lätt att glömma bort. Du kommer från Allsvenskan, 3 säsonger där och innan det Division 1, och så rätt upp i Elitserien och SM-slutspelet på det här viset. Alltså, har du upplevt någonting sånt tidigare? Nej, det var Jonas Gustafsson då, stort sett, som gick en lång väg, hamnade i Färjestad från AIK och så vidare. Men det här är en resa. Viktor är inte purfärsk, han har ju spelat på toppnivå i Växjö, men det jag blir imponerad av, det är liksom hur konsekvent du är i ditt spel. Vad är nyckeln till det, till att alltid kunna vara så kompakt och inte ha någon, alltså det faller aldrig i ramen. Vad är nyckeln till det? Nej, men det handlar väl mycket om att du har fått haft privilegiet i år att jobba med Stefan Persson, vår målvaktstränare, som har tajtat till mitt målvaktsspel, och vi har jobbat hårt varje dag för att liksom hålla den här nivån. Vad är nyckeln till att vara så konsekvent? Vad måste man göra på träningarna? Nej, men det gäller ju att sträva efter att utvecklas, tycker jag. Och det handlar om i dagens hockey, oavsett vilken position du har. Finns det alltid saker som man kan jobba på för att förbättra. Mm. Om du tittar på vårt framtid, för det, om du pratar om Jonas Gustafsson, han gick ju från sin kanonsäsong över till NHL och NHL-kontrakt. Hur ser du på sådana saker just nu? Nej, just nu är det ingenting jag tänker på överhuvudtaget, utan mitt fokus ligger nu på AIK. Vi ska gå in i semin här nu och försöka vinna den. Mm. Och idag har vi fått reda på att Stefan Liv har sagt till förbundskapten Per Mårts att han inte är tillgänglig för VM-spel. Stefan Liv, alltså, som har varit första målvakt i Per Mårts trupper under säsongen och de 3 turneringar som har spelats hittills. Och vi har ringt honom nu ikväll och han är väldigt positiv hur du har spelat den här säsongen, naturligtvis då, Per Mårts. Hur ser du på VM? Ja, men det är samma där. Det är ingenting jag har tänkt på nu, utan mitt fokus ligger på AIK. Sen, jag menar, Stefan Liv, att han tackar nej, det tycker jag är en stor förlust för Tre Kronor, för han är otroligt bra målvakt och en stark säsong bakom sig. Men om någon ens hade ställt en fråga till dig inför säsongen, vad hade du, förstår vad jag menar, hur hade du reagerat då? Nej, men då hade det väl känts väldigt långt borta, tycker jag. Ja, nej, men alltså, nu är det ju som så, Liv har ju varit första keeper, han har satsat på två målvakter, vilket han gjort helt rätt i, men det försvinner Stefan Liv, då är ju dörren vidöppen för Viktor. Mm, precis vad Per Mårts under mellanraderna när vi ringde upp honom, förstås.